Ja, den tar vi. Den tar vi. Så. Men kom nu, vi kan ta det där sen. Stackars unge. Kan ni komma nu? Kom. Kom. Nej, jag är ju sönden. Skämtar ni med mig eller? Ja, där var det ligger benet i alla fall. Den där kommer inte. Nej, du får äta benet sen. Nej, nej. Nej, vad ska ni? Hej! Nicole, kom nu. Hej, Aron! Kom nu. Oj! Oj. Kolla. Kolla.